och välkomna ska ni vara till ett helt nytt, vad ska man kalla detta för någonting? Avsnitt. Last Team Standing på min kanal, så kan man säga. Ja, så kan man säga. LST. LTS. Nej, LTS heter det. Jajamän. Det här är Stuka Run version 2.0. Vösen. Vösen. Kan jag få ta någon något flygplan här? Ja. Det är alltså polski PS som... Yes. Vad fan, yes. Kan jag inte ta det här flygplanet för? Varför inte? Han vill inte hoppa på. Nähä? Oj, nu kommer det bike. Så där. Ja, nu fick jag hoppa vad in i den. Vad sa du? Oj, jävlar! Vänta nu. Oj, jag hoppar in i fel hål. Det gjorde jag. Det är så. Nej, men vänta nu. Hur hoppar man in i framhålet? Jag får inte hoppa in i framhålet på den här tratten. Oj. Sitter ni där fram eller bak? Jag sitter där fram. Eller bak menar jag. Och så kan ni köra ändå? Ja då. Det är där man kör. Ja, det var det jävligaste. Ja, jag har kraschat. Jag aldrig, jag tror aldrig jag har kört på de här planen förut. Nej. Sist gång som jag och... jag har kört det här en gång innan i alla fall. Ja. Sist gång du och jag körde detta softis så buggar den här banan ur. Totalt. Totalt. På andra rundan fick vi bara säga tack och adjö. Det blir ingen video på det här. Hej då. Ja, vi fick kasta den inspelningen. Jajamän. Så att om ni ser det här så blev det en inspelning. ja, precis. Kan annars kanske, det kan ju hända att vi kastar den här också. Det kan ju hända att vi kastar den här. Beroende på hur... Ifall det funkar eller inte. Rappar det ett snea? Ja, jag tror det är meningen faktiskt. Nu ska vi se. Här kommer någon. Hassa! Fick jag någon? Vänta nu! Jag försökte offra mig själv in i någon här och vad händer då? Jo, då exploduttar han mig, Ficken, står det. Du har en kompis i planet. Ja, jag vet. Han hoppar fel. Vad tokigt. Mm-hmm. Vad tokigt. Tråkigt för han, men han får ju se lite magic flying från min... Ja, fick jag någon? Ja! Jag fick en! Fick du den där figgen? Nej. Nu är de bara en kvar. Jag offrade mig själv och jag fick han. Fan, vad nice. Det tycker vi om. Den sista har ju, vad heter det, RPG nu. Ja, jo. Men det är ganska svårt att träffa dem där med RPG. Vad är det som låter? Vad är det som piper? Han stålar. Trasig. Ja, han stålar. Är de så dåliga? Ja, stålar. Oj. Åh nej, han fick... Han kom inte. Han kom inte. Bra där. Han offrar sitt liv för en bättre kås. Jajamän. Kås. Alltså kås. För en bättre kås. Kås. Jajamän. Fan, säger jag. Spela lite just kås. Just kås. Just kås, ja. Jag förstör inte. Nej. Du bara förstör. Ja. Nu ska vi se ifall det faktiskt... Det här var problemet sist gång vi körde detta. Nu när vi ska få motorcyklarna. När det ballar ur totalt. Ja, det gjorde det. Det ballar ur totalt. Det sa jag att det var polski pis som hade gjort den här. Ja. Polski pies. Polski pies. Polski pies. Polski betyder polsk. Och pies betyder hund. Ja, så är det på faktiskt. På polska. Ja. Det har han sagt i sitt senaste avsnitt som han löpt på sin YouTube-kanal faktiskt. Mm. Senaste avsnitt, sa du då? Ja. Nu blir jag så här. Chris betyder ju då Kristus. Det är en förkortning på Kristus. Och så Whippet betyder att piska, så piska Kristus. Nu ska vi se ifall det går att köra med de motorcyklarna. Vilket konstigt. Nu ska vi se, den gick. Snälla. Jag fick ingen pistol! Snälla, ja det går att köra. Fy fan vad underbart. Sist gång så... Oj. Nej, det här går inte att köra med. Nej, den där Harlin sitter fast. Harlin sitter stenfast här. Det är massa som sitter fast! Ja, det var en som körde med en motorcykel. Nej, det går att köra med några, men vissa går inte att köra med. Yes. Den här som ligger ner här då? Nej! Nu ligger jag. Där åkte han! Det är lagg! Det är lagg! Nu kom jag iväg! Det är lagg! Nej, jag tror bara att man måste dutta till den så den rör sig. Nej, alla åkte samtidigt. Det gjorde de, ja. Ja. Åh, jävlar vad långsamt den är! Väldigt vad långsamt den är! Åh, jag kommer inte... Jag kommer över. Åh... Du är överallt. Akta! Akta flyg bakom! Jävlar vad kaos! Åh fy fan vad kaos! Så in i helskotta. Åh shit vilket kaos! Det här flyget som jag framför han laggar apa vet du. Akta ring whip! Jäklar vad det var ett flygplan som laggade där.
Du lever ju! Du lever, eller? Jag lever! Jag fucking flyger med ryggen före! Aha. Nu stendör jag bara för det. Ja, den stendog jag. Det gjorde du, ja. Han flottade mig! Såg du det där, figgen? Ja, det såg så snyggt ut. Han liksom tryckte ner dig. Det enda jag hörde var så här, akta whip, akta whip. Jag fattar ingenting. Och sen bara kommer han och kör mig bakifrån. Ja. Fy fan, du kunde ju sagt att det kommer ett flyg bakom dig, Whippy Dip. Ja, om det kommer utan, rakt, utan rakt. Själva Whippy Dip då. Du kunde bara säga, kom ett flyg. Wow! Vad snyggt av dig! Jag måste... Såg du den där fingern? Nej, jag såg inte, för jag följde någon som jag inte såg. Nej, jag hoppar över ett flygplan. Softis, ta det lugnt nu. Stanna här, stanna här. Kampa, nej. Kampa. Oh. Man kan inte vara så jävla glada när jag inte ser någonting. Men ser något då? Nu är ni två plattformen och större chans att båda dör liksom. Ni kommer ju spränga varandra. Oh, man. Bra där, Softies. Skjut! Tjuren! Den är det här. Skjut! Det var nära. Ja. Nära skjuter ingen hare, vet du. Nej. Men man kan slå igen. Vad sa du? Hoppa ut dem från planet där. Jag måste ha... Come on, do it, man! Men byt vapen då! Och nu skjuta! På vad? På planet. Oj! Åh, men Softis! Vad fan gör du? Den där hitboxen, vet du, den är så jävla äcklig! Ja, den hitboxen är lite udda där faktiskt. Man ser den ju inte. Nej, det gör man faktiskt inte. Nej. Det tycker du inte om. Mm. Fan, nu står det 1-1 här, det är inte så bra. Den är rundan över, eller? Ja. Såg bara mig själv där. Vi losade den rundan. Det är 2-1. Ingen aning. Usch. Och jag fick inte ens killen på den. Tack. Nej, det gjorde faktiskt inte. Tryck då! Fick inte ens killen på den. Du fick inte ens killa på han. Nej, fick jag inte. Nej då, nej då, nej då. Nej, det var dåligt. Dåligt stil. Varför fick jag inte det? Fick den andra den? Okej. Oh, ja. Nu är någon som har tweetat med, man kan se hur dina stats på GTA, det vill du inte. Varför inte? Jag förstår inte. Jag är udda. Snälla, berätta mer. Det förstod inte. Nej, jag förstod faktiskt inte den. Jag förstod inte den kommentaren. Nej. Det folk måste lära sig att man håller till höger på den här. Det måste man, ja. Kan jag få ta den gula där då? Låt mig ta den gula. Yes! Softis står bara stilla ju. Ja, men jag var tvungen att svara på en grej. Nu du, nu ska ni få känna. Nu ska jag inte offra mig själv. Nu backar de ner här, ja. Ja, det kan man faktiskt göra. Ja, det ska jag också testa. Jag måste prova. Så där. Nu ska vi se vart vi ska någonstans. Nu klickar Sigge här. Ja. Nu ska jag backa ut från plattformen och se hur det funkar. Do it. Vart är ens den här plattformen vi ska åka till? Oj, jag gjorde en bakåtvolt med flygplanen! Oj! Bakomvolt? Bakomvolt? Bakåtvolt? Vad är det du sa, Whippy? Bakåtvolt med... Snurr! Snurr. Vad är det? Det är en intern grej mellan mig och Whippy. Jaha. Nej, Whippy! Nej! Okay. Figgen, ditt gamla affeltruck! Vad fan kör du? Nej! Jag var ju på väg att köra in i massa... Jävla skitbromsar! Damn. Jag höll ju in till vänster! Du! Det gamla affeltruck! Alltså, du får ju tänka biltrafik. Jag höll till vänster och så kör du i mitten på banan. Du har väl inte GTA-körkort? Vem fan tror du att du är? Jo, en nort körkort jag har så är GTA. Men inte på riktigt. Limelix är med och spelar, såg jag. Limelix? Ja, Nissan Sassan. Okej. Okay. Vi... Men det är bara Sigge kvar då? Vi har precis, det är bara Sigge kvar. Karven, vad gör du? Nej, Karven! Är du nervös? Jesus, my Jesus. Är du nervig? Är du nervo? Ja, lite grann faktiskt. Nervo? Är du, för det sista är du nervo? Han är kanske nere på... Där kommer han! Där kommer han! Ta han, Karven! Ta han, Karven! Nej, Karven, vad gör du? Karven, bildtema Karven. Kom igen nu, Karven. You can do this. Ja, han... Vad händer? Oj. Nej, Karven! Nej! Ja, han hoppar ut! Ja. Ja. Men det hjälper inte. Jag tror han... Ja, kanske... Jo, han kanske tar han i lufta. Han tar helikopetern, gör han! Så där gjorde jag här om natten när jag körde med Zoisar. De alla bara, du fusk! Vi bara meja ner hela laget med helikoptern. Gott folk, en annan sak som vi har fått... Oj. Oj då.
Det var sjukt. En annan, en annan sak åt folk som vi får ofantligt ofta nu för tiden på Twitter är folk som vill joina Sovi och ber oss lägga till dem när det finns en plats ledig. Det går. Det är helt, nej, det är inte helt omöjligt, men det, nej, är, ja, det är möjligt, men det är möjligt, men det blir helt omöjligt för oss som ska hålla koll på 200 000 saker. Ja. Grejen är den att det är flera hundra stycken som står på kö. Oh ja. För att joina Sovi. Det finns inget kösystem. Nej. Whatsoever. Det är lite synd. Det är tyvärr synd. Man borde kunna sätta upp sig på så här. Den som klickar först blir först i kö. Ja, lite så, ja. Ja, men det finns inget kösystem. Det finns liksom inget kösystem. Så vi kan inte hålla koll på vem som står näst i kö. Utan det är den som kommer in först i krut. När någon lämnar, han får platsen. Så är det bara. Ja. Så vi lägger inte. Alltså det händer ju ibland att vi retweetar på, ja, på Twitter och såklart. Ja, när det finns platser. När det rensas. Det är när Raggibus och Craft Pro rensar krut på konsolspelare, då finns det platser ibland. Precis. Eller fuskare. Eller fuskare. Det kan vara. Så att ibland så finns det platser och då vi som sagt, vi styr inte. Vi manuellt, vi lägger liksom inte till folk manuellt utan det är... Uh-oh. Nu kanske de vinner där. Vi har två trattar som har hoppat fallskärm ner. Ja. Så att de springer bara där nere. Då kommer ju de vinna. Ja. Då vinner de på tid nu. Jajamän. Nu vinner de på tid. Varför hoppar de ner där för? Det är oklart faktiskt. Det vet man inte. Eftersom inte vi dödade då. Jo, vi vann. Hopp. Hopp. Borde vara tvärtom tycker man. Ja, man kan ju tycka så. Eftersom vi inte fick ner dem. Ja. Jag har inte dödat någon än tror jag. Jag dödade en. Med mitt flygplan. Ja. Jajamän. Så är det faktiskt. Så är det faktiskt. Jag vill döda någon i alla fall. Någon vill jag ha ner. Alltså det är ju it's the name of the game. It's the name of the game. Och så var vi tillbaks. Nu ska vi se om vi kan få den här motorcykeln utan att behöva vänta i en kvart för att den ska unloadas, tänkte jag säga. Oh, nu jävlar! Säger jag loadas igen här, softies. Ja, du sa det. Det är fel. Lodis sa du ju förut. Nej, det sa jag inte. Var det inte? Det var någon som hette Lonis. Ja. Nu kom jag iväg med en gång. Inte jag. Det gjorde inte dig. Ja, jag sitter här en stund och gasar lite. Get up! What's up? Och nu kommer de! Nu kommer de! Jag kan inte ens tuta. Alltså, skulle de smacka in här nu, då är vi körda. Haha! Nej! Du dödar inte någon. Jävel! Jag dodgade två plan, en flög över mig och... nu är jag arg. Jag och Valin kommer ingenstans. Ta en annan då, softies. Men det finns ingen annan. Nu! Nu kommer ni någonstans. Du är så söt när du är arg. Nej, jag är förbannad när jag är. Det är två olika saker. Så. Du är förbannad när du är arg. Ja, jättearg är jag. Okej. Okay. Jag dodgar... Nice. Vad gör du nu? Jag dodgar ju precis två flygplan och så kommer ett annat och kör rätt ner i backen. Nej! Åh, trattskaft. Ja. Akta, softies! Fy fan vad nära det där var. Ja, men det var ganska snyggt också. Ja. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, lite snyggt. Ja, det var det. Mamma är snygg också. Oj! Nu kommer det. Ha! Nej! Du skulle hoppat av. Ja, det skulle jag gjort. Akta, försök landa nu då. I vattnet. Jag kan inte styra. Jag tar det här. Ja! Ja, det gjorde jag. Nej, nu fick du inte använda höjen din. Då hade du ändå kunnat åka tillbaka och börja. Ja. Åh, här står en bil. Passande. Den tar vi. Spring och åk tillbaks. Oj. Den tar vi krossarutan. Hur kommer jag dit nu då? Kör. Jag ser en Harley i himlen. I himlen? Jag har en Harley i... Nej, nu är bilen likadant som motorcykeln. Åh, nej. Jag måste stå här en stund. Nej. Då följer vi Kaisers, eller vad han heter. Se Kaise. Kex Kaise. I don't know. Vissa nej, säger han att, också nere! Folk med flest i sitt lag vinner. Är det så? Det märker vi alldeles strax. Ja, det är faktiskt. Tiden går ut om 2 minuter. Jag tar lite paus medan tiden går ut. Jag får inte! Nu är det kaos här! Det är kaos! Slå han softies! Nej! Han wackar mig! Han wackar dig med pistolen rakt i näsan. Hur gjorde han det där? Han slog dig på snoken. Ja, men hur? Han räktade dig. Stackars softies. Ja, det där var ju... Det var synd. Jag tror att han fuskade. Det tror jag. Ja.
Kan inte någon bara flyga in i sista stanten och då? Jag tror inte att han fiskar. Nej, det tror inte jag. Nej, det tror inte faktiskt. Men det var, nej, jag fick inte slå när jag var i vattnet. Kom igen nu, ex-Kajs. Ah, han kommer inte upp, nej. Nej. Oj, nu kommer han. Nu kommer någon kamakassi. Kan inte bara någon kassa ner på honom då? Exakt. Do the cast, my little go cast, cast på honom. Varför går han som en lång... Jaha, okej. Trevlig stämning. Nu kommer ju någon åka på. Men kan inte någon bara kamikaze rätt ner på kassa här? Sicken försöker, men har inte riktigt sett den ordentligt. Det är svårt att se någon... Ja, man ser ju inte namnet direkt. Nu. Oj. Oj. Nu var det någon som strök med. Nu klickar han, vet du. Nu, vet du. Kanske bara hoppe. Ser de inte? Nej, men jag tror han ser ju inte vad vi skriver i... Nej, det är dolt. Nej, nej, men ser inte de honom? Nej, jo, oklart. De ska se en på kartan ju. Ja, ja, men alltså se en IRL. Men nu ser de varandra på kartan och möts här alldeles strax. Är 29 sekunder kvar. Alldeles. Oj, nu blir jag påskjuten. Oj! Jag såg där kommer tunna, what the fuck? Där kommer helikoptern! Okej. Okay. Herregud, vad... Jag hörde några propellrar. Helikoptern är på jakt! Jajamän. Ja, det är den som åker och skjuter. Helikopterjakt. Jakt. Alltså grejen är att folk, ni kan inte skriva till han, för han ser inte det där. Nej. De som lever ser inte vad de döda skriver. Vad gör du? Inte in i hörnet, Kasse! Nu dödar du dig själv! Där dog du. Jajamän. Nej, tiden gick ut va? Ja. Vi losar bara. Ja, vi losar. Ja. Okej, de var fler i sitt lag. Nice där. Jajamän, så är det faktiskt. Vad fan säger jag? Jag önskar att jag överlever mer än 10 sekunder detta racet. Jag har dött så in i... Så, nu ska jag... Nu ska jag fan snabbt varenda gång. Nu ska jag fallskärma direkt härifrån. Ha! Nej, men varför det? Jag ska inte stå. Ja, men softies. Vadå då? But skit, why? Det här är världens lång... Jag sitter i världens långsammaste plan. Nej, vänta nu. Nej, softies. Vänta nu. Det är samma sak med planen som det är med... Det är samma sak med planen som det är med motorcyklarna. Nu kommer jag iväg. Okej. De var laggade, vet du. Hej, softies. Nej, pigen! Ta det lugnt. Du vet väl vad jag gör. Oj, vad fan skickar på mig. Nu åker jag härifrån! Nu tänker jag inte möta trafiken en gång till. Det tänker du inte göra. Nej, det tänker jag inte göra. Nu skiter jag där. Nu jäklar. Ja då. Nu är det YOLO på mig här. Ja då. Där är jag. Använde magen mot planet och då... Kan snälla kom inte emot mig här nu då? Kan inte jag få komma åt rätt håll för en gång? Fuck. Fuck. Vad gör jag? Jag vet inte. Oh, jag fick nästan någon där! Vem fick jag nästan där? Ingen aning faktiskt. Oklart, säg. Ja, oklart. Ja, bra. Här är någon. Nu ska vi se om vi kan vända. Kan vi vända här? Jag fick Tåpe! Kan vi vända här på ett litet smidigt sätt? Så är det bara att börja jaga. Du är snabbare än dem. I got you, Tåpe. Nu ser jag någon här. Ja. Akta han rakt fram nu. Så, bra. Och så bara rakt fram nu. Nu har han. Ta Simpan. Simpan! Go, go. Du har han i luften här nu. Hass! Broms! Container! Det är en jävla hitbox! Oh, shit! Nej, lägg av! Han flattade dig. Varför? Det vet inte jag. För han trodde du var motståndare, förstår du. Nej, men for fuck's sake! Oj, nu vann vi. Vann vi det här racet nu? Jag tror det. Jävlar vad nära fick Simpan där. Det vann vi. Ja. Fuskar nice. Ja. Bara jag förstör ju. Softies, du fuskar. Oh shit. 27 papp fick jag på det där, kör du. Ja. Du har ju TK på krock alltså. Det var det. Jo, men såklart du får TK om folk tror att du är med i motståndarlaget. Ja, så OP är jag. Så att. Det är det, ja. Mm, vad fick vi någon winnings här då? Jag bettade ju faktiskt 10K på mig själv. Ja, men det är så... Folk i andra lager måste ju också betta då. Jo, men de gjorde det. Någon måste ha bettat. Han, jag ser ju där. En har ju bettat i alla fall. Nu pekar jag lite på med fingrarna här på skärmen. Jag ser inte dina fingrar. Nej. Nej. Där! Cash! Cash. Ja, men det här är ju där vi vann. Ja, men det verkar inte stå på... vad heter det? När man kör... Nice. När man kör sånt här när det är lag. Exakt. Nej. Exakt. vad heter det? Last standing. Precis.
Okej. Okay. Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in grabbarnas kanaler. Så ses vi i ett nytt sån här last team standing en annan dag. Nej, redan. Så är det faktiskt. Ja, oh, fräscht. Hello! Hello!